Hej och välkommen till den här filmen som handlar om spin. Om du varierar ditt spel med både topspin och underskruv så kan du spela tennis på en helt annan nivå. Häng med mig ut på banan så ska jag visa. För att kunna spela en forehand med väldigt mycket topspin eller har extremt mycket topspin, kanske lika mycket topspin som Nadal klarar av att ha på grus. Han har ju blivit uppmätt att ha 5000 varv per minut, alltså bollen roterar 5000 varv per minut och det är ju extremt mycket. Så är det några saker du måste tänka på. Givetvis ska du spela med en cirkulär tvådelad baksving. Och gör du det på ett bra sätt så ser du att racketen går väldigt brant upp mot bollen i träffögonblicket och det ger ju topspin. Ännu mer topspin kan du få genom att du har en väldigt bra underarmspronation. Och som du ser här, när du pronerar med underarmen så går också racketen uppåt. Du får alltså topspin på bollen. Lägger du till en bra förspänning här, att ploppen går framåt, så trycker ju handleden på med kraft framåt och sen har du pronationen som ger den här topspinnen som du behöver. För att kunna slå en forehand med väldigt mycket topspin, eller som vi ibland säger extremt mycket topspin, är det viktigt att ha hög hastighet på racketen i träffen. Att hela tiden kunna accelerera fram till träffen och framförallt genom träffen. Och för att göra det lite bättre, att förstärka den här farten i svingen, så används toppspelare av ett ordentligt vertikalarbete nerifrån och upp. Så man trycker ifrån från underlaget och kanske till och med lyfter lite grann. Och då får man ju racketen att gå väldigt brant uppåt och får väldigt fin fart på racketen. Sen har du kanske sett Nadal slå sin forehand och han avslutar ju väldigt högt ovanför huvudet. Och det kan se ut något i den här stilen, att han svingar och drar till på det där sättet. Och det är ju därför att han vill ha en väldigt brant båge på sin sving. Och han vill framför allt ha fart i svingen. Han vill inte bromsa sin sving. Och ibland då så kan man ju se spelare som ligger i vägen med vänsterarmen och bromsar sin sving och håller igen. Eller innan träffen så börjar de bromsa. Och de kommer aldrig att komma upp i de här rotationshastigheterna som Nadal har till exempel. Att kunna slicea även på forehand är viktigt. För att det ökar möjligheterna till variation, möjligheterna att växla tempo och det gör ju det svårare för motståndaren att spela bra tennis. Du använder också slicen när du kommer ut och är riktigt pressad, så kan det bli ett så kallat squashslag du slår. Eller om du är väldigt pressad så kan det ju bli att du lobbar också och då gör man ju det gärna med en slice. Sen finns det några situationer där du också använder slice i mer offensivt syfte. Och det kan ju vara när du har skapat ett läge och istället för att slå till med forehand så går du fram och slår en stoppboll. Och då använder du givetvis slice för att ha så bra kontroll som möjligt på det slaget. Sen har du en situation när du returnerar. Motståndaren servar väldigt hårt till exempel och du är tvungen att bara få tillbaka bollen med kontroll. Och då är det väldigt vanligt att du använder slicen när du returnerar för att få så bra kontroll som möjligt. Sen är slicen väldigt användbart när du ska gå på nät, när du har i syfte att slå ett attackslag och sen komma fram på nät och avgöra. Och du vill alltså slå ett slag med kontroll som är lågstudsande och press på så motståndaren måste lyfta upp bollen. Slice är också ett väldigt skonsamt slag. För bollar, när de har studsat, topspin eller slice spelar ingen roll, så har de ju en rotation framåt. De har en topspin-rotation. Och med slice så fortsätter du bara med den rotationen. Skulle du då spela topspin så måste du ju vända den rotationen. Och det är ju alltså tuffare för din kropp att göra än att slicea. Så slice är väldigt skonsamt att slå. När du slår en slice, en forehand slice, så vill du slå uppifrån och ner för att få den här underskruven på bollen. Och du använder ett kontinentalgrepp för att få racketen att vara något öppen i träffögonblicket. För att förstärka underskruven så kan du hjälpa till med ett vertikalarbete.
Att du samtidigt som du svingar framåt, neråt och igenom bollen så går du ner med kroppen lite grann. Och då får du två krafter som går ner i samma riktning. Duktiga tennisspelare använder sig både av topspin och slice. Topspin för att kunna spela med god marginal över nät, god marginal till linjerna och spela en väldigt tung boll för motståndaren att returnera. Slice kan de använda för att till exempel dra ner tempot och ha väldigt fin kontroll i sina slag i svåra situationer. Vi hoppas att du har haft glädje av de här 9 filmerna som handlar om forehandteknik. Vi kanske ses igen. Hej då!